Väldigt många har bett mig att köra mer Theme Park Tycoon 2, och som ni ser så var det 263 dagar sedan vi var här i Dunoland, så jag tycker att det är dags att komma tillbaka till det här. Men jag är inte själv idag, utan jag har också med mig Olaf, och vi ska bygga tillsammans i Dunoland och kanske renovera lite, för jag vet att det var vissa delar jag inte var helt nöjd med. Så vi tar och resumar spelet, och så ser vi när det laddar in då. Duno spelar Theme Park. Japp. Yep. Okej, det är mycket att ladda. Där har vi det. Tjena Olof. Goddag, goddag. Hej, hej. Du har inte varit här förresten, så... Nej. Ja, jag kan säga så här, jag tog mig friheten att bygga både Olofland och Amboland i mitt Dunoland. Så du ser det här, ja, det blå området, det är ditt i princip. Och ja, då tänker jag att då kan du få renovera det hur du vill, liksom. Det är... i hela den här sektionen. Och jag skulle bygga ut lite åt det där hållet också, så du får bygga exakt hur du vill. Du kan ta bort allt där om du vill göra om det liksom, för det är liksom det jag har gjort. Jag vet att färgerna är lite blandade så där. Det är lite mörkblått och ljusblått och lite allt möjligt, så ja. Och sen ja, vi kan ta en titt runt om lite. Det var, få lite påminnelse. Det var ett tag sedan jag var här liksom. Men här borta har vi Amboland, och sen mitten är Duno, och sen också piratdelen borta i hörnet, så. Ah. Det är mycket spänt här, men ja, jag vet inte, det bara blev så att jag bara slutade göra videos på det här, sen har jag inte kommit tillbaka på ett tag. Men nu är det dags. Ja, just han är här och flyr flamingo och turen. Ja. Ja. Ja, men precis. Ja, jag ska ge dig permissions också. Okej, men då gör jag så att jag går tillbaka till mitten, tänker jag. Jag ska renovera där i alla fall, och så får du... Ja, var vill i du, eller Olof delen. Jag blandar ihop allt liksom. Ja, en sak jag skulle göra. Gud, nu är det så här, jag byggde någon så här, vad kallas det, så här lift typ upp till berget, men det funkade aldrig. För jag började göra så här dubbeldel. Så jag kanske borde börja där. Jag vet inte vad jag gjorde senaste videon, men jag tror att det var när jag byggde Ambos del av parken. Kanske var... Jag säger typ nästan ett år sedan, så... Ja, tiden går fort liksom. Just en monorail, det var en sån jag hade. Om jag sätter upp en här. Där. Nej, det är fel håll. Okej, monorailen ska gå härifrån ner, i princip. Det här är svårt, för det är så här... Jag måste bygga en monorail som går från ett berg. Och sen måste den gå ner till marken. Men jag har så mycket saker i området liksom, så det är svårt att... Vänta. Det är få ihop saker här. Här verkar det gå. Så. Och sen här är det till marken, eller? Det är det inte riktigt... Ja, så här. Så, och sen måste den upp igen. Fast sen måste ha en station. Åh, det här var svårt. Jag måste ta ner den och sen bygga station. Alltså, här får inte plats typ, inte. Och där kan jag inte bygga heller, för det är för... Och där är tight. Nej, det går inte ihop här. Varför har jag så mycket saker? Jag tror att jag har lösningen på problemet här. Om jag gör så här. Och bygger den i luften. Då kan jag direkt åka upp. Ja! Jag löste problemet på den livsfarliga monorailen. Jag kommer ihåg nu att det var så att det blev olyckor. Så de flög av och typ alla dog. Jag byggde det här senast. Så det ska jag inte råka göra igen. Det var trixigt att bygga sådana saker. Ja. Men så! Yes! Nu funkar den. Och sen får man kliva ombord. Där. Och gud, där. Okej, vänta. Okej, så det kostar... Jag sänker priset till... 16 kronor och åker monorail. Och sen ändrar jag snabbheten till högsta. Friktionen till 50%. Och gravitation till 50. Eller nej, den borde vara högre. 150. Hoppas att det här är säkert. Och jag är open. Ja, nu får vi se ifall det blir olyckor igen. För jag körde typ för snabbt. Sen bara sprängdes hela grejen typ. Så se till att du bygger åkturer ordentligt. Annars så... blir de rent utav livsfarliga. Det är inte så bra. Jag gör så här faktiskt. Jag provar att testdocka själv. Det är typ det sista man ska göra när man har gjort sånt här. Men jag litar på min monorail. Du är också en tittare, så han kanske vill åka med. Så. Men det här är ganska mysigt. Åh, nu åker den. Oj, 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 vad snabbt det var. Oj, oj, oj. Det är det, kör förbi stationen. Va? Okej.
Den funkar typ, men den är jättesnabb. Wow! Oi! Vad händer? Ser du monorailen på berget här? Den är vit och sen har den så här blå streck typ. Nu åker ner. Ja, jag ser den. Ja, så jag snabbt den är. Och sen åker den förbi. Just, jag har inte gjort någon... Ja, man kan inte kliva av där. Det är klart att inte stannar. Okej. Men den är snabb, men den verkar funka. Så jag tycker att jag behåller den. Så. Ja, men det här funkar ju. Och sen måste jag... Jag måste ha en kant på det här typ. Man kan ha fences och sånt. Ja. Det här kan bli snyggt till och med. Så. Och sen... Så här liksom. Kolla. Nej, men det här är inte så dumt. Då är en monorail som alla kan åka upp till berget med. Så brickwall som täcker för terrängen. Wow! Man hoppar med så blir mosad in i marken. Okej. Okay. Det här är så förvirrande. För man måste kunna lägga till fler ingångar. För monorail ska... Alltså den är transportation. Så det är mellan två stationer. Ja. Jag fattar inte om man lägger till fler. Ja, jag är nöjd med sådär. Det får bli så. Så om jag bara lägger till lite bänkar här typ. Så kan man sitta och vänta liksom. Schysst. Men du, jag tar en promenad över till dig då. Och jag ser att du har fixat till ordentligt här. Ja. En fin väg. Och sen, ja, det är något fel med bergtalpappan. Ja. Vad sjutton har hänt? Något har hänt med den. Man kan ta bort den tror jag. Ja, precis. Så du kan klicka bort dem om du vill. Det är lite kul, för man kan ta bort liksom support. Även om de borde vara essentiella liksom. Ah. Så nu ser lite bättre ut. Men den ser inte säker ut alls det där. Nej. Det är typ den högsta bergdabbarna jag har. Eller? Ja, nej. Abos är typ... Nej, de är typ lika höga. Wow. Men oh! Ah, här börjar bli fint. Ja. Så lite... Ja, käka. Mat. Restaurangområde. Mm-hmm. Vad ska bli här uppe? Käka på plats med typ en åktur. Men det är svårt. Ja. Men de måste också ha så här cube path och liknande också, så ja. Det är mycket att tänka på. Det är svårt att vara, vad heter det, alltså man säger, rollercoaster, Berdalbans Tivoli engineer liksom. Det är mycket att tänka på, men ja, det går. Men monorailen är fixad, då går jag vidare och bygger på piratparken nästan. Ja. Jag skulle bygga typ, det var en tunnel jag tänkte jag skulle bygga, typ en skräcktunnel, så det passar bra i en piratdel. Vintage Cars, Dark Ride, här har vi den. Det är perfekt. Så om man gör... Om man gör ingången här borta. Det är så här, nu har jag valt en jätte tight plats här. Kan jag göra så att jag... Kan jag köpa upp den här tomten här? Den här borde jag kunna köpa. 20 000, okej. Okay. Det gör jag inte riktigt, men jag kanske ska köpa lite pengar. Det får bli så ibland. och det är ganska billigt ändå. Okej, okay, jag köper en 500 000. Oh. Varför inte? Ja, det blir ännu mer. Det blir 750 000. Okej. Oh. Schysst. Då köper jag upp marken här. Vill du också ha lite mark kanske? Nej, ja, jag kan köpa. Jag har en plats här. Jag tror jag kan köpa. Nej, du kan bara köpa. Okej, men jag köper. Vilka, är den för 80 000 eller? Jag vet inte hur mycket den kostar, men den är liksom... Se till att den, ja. Ja. Några fler? Jag köper de här också. Jag passar på. Nu har jag pengar liksom. Det är lika bra. Så där. Nu har jag köpt all mark man kan köpa för... pengar utan gamepasset, så det är bra. Men då gör jag så här faktiskt, nu har jag stått i plats här, så då tar jag bort den här och lägger ut den här istället. Okej, men det här blir perfekt. Jag kommer nog göra så att jag bygger typ som en hemlig lagun bakom något hus. Alltså det är ett bra tema, jag tycker att det kanske borde vara typ en grotta med skatt och grejer. Ja. Och så blir det lite mörkt och så, här kan man åka upp. Okej, nu har jag den mörka tunneln entrén eller vad man säger. Så nu måste jag fixa så man går in också. Och då borde jag göra... jag vet inte. Ska jag använda terräng eller ska jag använda... Jo, det borde jag nog göra. Det är riktigt. Jag tar en stund och fixar terrängen hörni. Så kommer jag tillbaka alldeles strax. Så där ja. Okej, jag har gjort terrängen till tunneln. Jag gjorde så att jag gjorde en öppen tunnel. Eller alltså, det är ingen grotta då. Men jag gjorde typ en öppen grotta. Och tanken är väl att... Det blir mer av en så här, jag tycker det är en så här en halv grotta med så här vatten i. Jag vet inte, en så här piratsgrotta liksom. Jag tycker att man så åker in bakom vattenfallet liksom. Nu måste jag ta reda på hur man målar om paint train, just det. Ska jag göra om allt. Nu finns Sky, Edvard och Conrad här och nu måste de åka den här. Jo. Men
Du, jag måste säga, jag har gjort väldigt bra. Jag har hjälpt väldigt mycket. Den här har rollercoaster tjänat in 36 spänn. Ja! Och man får vara på tre personer. Det ser lite ut som en quarry, det här typ. Så, okej, grottan är färdig och sen man lägger till vatten. Går du att lägga till vatten här? Yes. Så där, där och där. Finns det vattenfall? Det hade varit så nice. Typ i props och grejer. Fontän finns, men... jag vet inte om det passar in, liksom. Okej, nej, jag tror inte det finns vattenfall, men... det finns skelett, och det passar ju bra in. Mm. Det ska vara typ en skräcktunnel, fast den är utomhus, så den är inte lika läskig, men... nej. Det kvittar, egentligen. Det här blir bra. Jag lade också in en liten detalj här som du kommer se sen. Som ska lugna passagerarna lite grann. Det blir intressant att se. Alltså, det finns så mycket props, hör du. Det finns jultema allt möjligt. Det är lite tidigt kanske, men... det är bra att det finns i alla fall. Mm-hmm. Men det här börjar bli obagligt. I alla fall om man är rädd för såna här. Nu ser ni på videon, men jag tänker inte säga till Olof än. Han får se när han provar sen. Ja, jag känner att det är 192 spänn ifrån en rollgo som säkert kostar flera tusen. Ja, det är profitable, definitivt, absolut. Ska se, är det något mer borde jag här? Det känns som att jag har fyllt på rejält här, så det borde räcka egentligen. Jo, men det här blev bra. Jag tror nästan jag är klar med det här, så nu har jag liksom... jag fixat monorailen och sen har jag byggt en pirattunnel. Så om du hittar hit, jag vet inte om du... jag tror jag hittar dit. Ja, så ska du få vara med och provåka den här. Jag ska måla om golvet snabbt, det är typ det. Och sen så. Ja, ah, så är det klart. Se dig. Ja, oh, tjena Olof, tja. Perfekt, välkommen till pratdelen. Jag har fortfarande inget namn på det här området, men pratlagunen typ. Så här har vi, ja, hela det här är nytt liksom. Temat är, det ser ut som en pratgrotta, men det är lite så här slott och grejer, så det är lite blandat liksom. Men ja, varsågod och klipp på. Ska vi ta och sätta igång åkturen. Så där. Ja, du kan få sitta längst fram om du vill. Eller man kanske kan sitta två till och med. Ja. Slå dig ner. Olof. Vänta. Går det? Den på inte framför mig. Jag kunde inte se den. Oj, vi sitter. Okej, ja. Ja, varsågod. Ja, det fungerar. Ja. Så. Ja, du ser tummen där. Den ska hålla dig lugn och glad. Oh, okay, ja. Allt kommer bli okej. Okay. Mm. Skelett och spindlar. Ja, väldigt mycket spindlar. Oh. Nej, spindlar. Katter. Vänta, jag har kollat farten. Kan den åka upp här? Ja, det blir kul att se. Kalle, se upp! Jag kör rakt på. Hej, skelettet! Man kan se andra åkturer där ute. Hej, hej! Det är en till. Det är inte så illa. Nej. Det blev bra. Det är lite seg, men det är också typ det ska vara i sådana här. Det ska egentligen vara att man blir skrämd hela tiden. Jo, men där har vi pratgrottan i alla fall. Ja, den var riktigt bra. Ja, så jag har inte kollat jättemycket på vad du har gjort. Jag gissar att vi kan gå bort och kolla på det då. Ja. Jag fick en liten teaser tidigare då, men det har säkert hunnit med lite mer sedan dess. Så ja, det var den åkturen. Då tar vi och sticker ut och så går vi över till Olof. Land, så jag kallar det för. Du får inte döpa om dem du vill, ärligt talat. Jag liksom bara valt att tala. Men alltså, det är något magiskt ändå med att springa runt här. För det är så här, allt det här har man byggt från grunden liksom. Så jag menar, det är coolt att gå runt här. Det är som en liten värld liksom. Men ja, här har vi ingången. Ser bra ut. Eller att du liksom gjorde mitt samma tema som resten av parken för vägen. Jag hade gjort sån så här, liksom liten jordväg över. Som liksom matställ här. Jag har inte rört det du har byggt, jag tyckte det var bra som det var liksom. Okej, ja, men då får det vara. Sen här, det här är en av mina favoriter. Nej, efter du har gått den här, liksom, eller åkit här. Ja, man var inte alls illa efter att man blivit snurrad. Så, wow! Kan man ändra det snabbt den här går, eller är det bara... Jag tror man inte... Nej, man kan bara ändra så att den synkroniserar, men det spelar ingen roll. Bra. Och sen efter du har gått ut här så har du popcorn liksom. Eller precis när du ska gå in. Ja.
Ja, en packord tack. Och Harvey köpte på sig. Ja, man kan inte köpa som spelare, men ja, det är perfekt. Exakt. Ja. Det, alltså, det smarta är så här, antingen ser det en scam genom att man köper först, äter upp och sen spyr man upp det och så köper man mer efteråt. Eller så är det så här, man liksom åker, man blir spyfärdig och så köper man ändå och käkar på sig. Och så spyr man upp ändå och köper mer, så det funkar bra. Här borta skulle jag ha en bergdalbana, men det fick bli en papperskorre istället. Ja, det är nästan lika kul. Ja, samma sak. Absolut. Så såg jag det här är ju slänggungan liksom. Ja, just den här. Den måste vi prova på. Kan vi stänga av den och sätta på den kanske? Fuska lite. Oj, han bara flög ut. Förlåt, Sterling! Och kastade ut honom. Och du har... Nej, vänta. Är det här nytt? Jo, det här är nytt. Ja. Ja, den provar vi också sen. Men jag vill se... Eller vi kan prova den nu så länge. Jag menar, den här fortsätter åka. Här är Ubisoft. Så att entrén är... Jag skulle ha entrén här istället. Ah. Men det är ett av... Okay. Om vi sätter oss nu. Ja, på den här. Varför sitter vi alltid ihop? Jag fattar inte. Om tittarna fick sitta där bak, ett rör. Schysst. Först person funkar det, ja. Man klickar två gånger så ska man inte huvudet. Så. Ja, ska vi rida hästen? Pollen upp för backen, då åker jättesakta framför oss. Ja. Man blir lite trött att sitta och vänta. Ja. Ja, du. Jag känner faktiskt... Förlåt, nu sitter jag och hackar lite med din grej här. Men jag sitter på att göra lite små ändringar sådär. Så. Och så. Nu kan vi åka. Förlåt. Jag har absolut inte gjort någonting. Inget alls. Det här ser livsfarligt ut. Alltså man har ingen bälte eller något. Ja, okej. Det här. Det lyften upp gick snabbare. Det är kul. Oj! Ja. Och då är ingen tjejlift här. Eller jo, det hade du. Nej. Jo, det hade du. Oj, det var kul. Och så där är min åktur precis bredvid också. Kan man göra high five så bara flyger armen av dig. Okej, men fantastiskt. Och nu snurrgungan. Där är nere. Ja. Spik. Okej, men det var schysst. Och sen här har vi då sista då. Kan vi inte sitta på egna platser? Det vore... Ja. Så, perfekt. Jo, vi stiger. Alltså det här är spännande i verkligheten. Man sitter såhär dinglar med benen typ och sen börjar snurra. Ja. All right. Okej, nu börjar den. Oh, det var som ett perspektiv så. Alltså det här är ju fantastiskt. Jag är så imponerad på dem som gjort det här spelet. Alltså så coolt att man kan bygga allt liksom. Här är... Ja, det här är riktigt, riktigt nice. Men då hörde jag får tacka så mycket för att du kom på dagens video här av Theme Park Tycoon 2. Vill ni se sånt här, glöm då inte att lämna en like, dela med vänner och så vidare. Och prenumerera på min och Olofs kanal samt på ringklockan. Och Olof är jättenära 10 000 prenumeranter så gå jättegärna in och följ honom. Länken i beskrivningen nedanför. Så hörs vi imorgon i nästa video. Hej då!